Hej, hej! Äntligen måndag och T-party är tillbaka. Och idag var det en tävlingsvecka när världstoppen äntligen fick möta varandra, vilket vi suktade lite efter första veckan. Vi ska prata lite om regeländringarna naturligtvis och massa annat smått och gott. Med en härlig panel, Patrik Isaksson, välkommen hit. Tack, kul. Väldigt kär i golf, vet jag, sedan innan. Men en sak som vi bara måste reda ut nu. Du är ju sångare. Hur ter sig det nu för tiden? Producerar du musik? Jag vet att du har gjort en del samarbete med senare år. Så här, hur? Ja, jag skriver musik och sen skivförsäljningen försvann så gör man inte så mycket skivor längre. Man gör låtar. Spelar så mycket. Ja, man giggar mycket. Så jag spelar mycket. Och då kan man ju spela golf när sommaren som har klubborna med sig. Det är ju det. Det här är ju ett yrke där det är en dröm att vara golfare. Hur mycket golf blir det på ett år? Det varierar ju, men jag har ju haft sommar på Fågelbro där golfklubben är där min sambo är coach, eller vet du, pro. Så jag spelar väldigt mycket golf. Ja. Sista åren har jag spelat jättemycket golf. Så det blir, och på turné så är jag med klubborna och jag börjar med att söka upp hallar även på vinterturné. Man tar med sig tre klubbor liksom för det, hålla svingen igång är ju jätteviktigt. Just det. Det är som att hålla rösten igång. Ja. Eller hur? Det går inte att vara borta från golfen i 4 månader sen komma in och börja. Då blir det svårt att börja om. Så att, mycket golfspelare. Du som är ny i programmet, vi har ett litet inslag senare som är lite så här ris eller ros som vi kallar för fridropp eller plikt. Vi kan öva på det nu genom att fråga Fågelbros, de här träpalisaderna i bunkrarna, fridropp eller plikt? Det är plikt. Ja. De är så jävla fula. De är snygga, men det är ju fridropp om du ligger för nära dem, så att du får ju placera. Ja, jo, men jag tänker mer att du står på nian där och slår den lite kort och så studsar den. Ja, man blir tokig. Man står på nian, i alla år som jag har varit med i Fågelbro så länge, så jag tror jag ligger 700 bollar höger. Man har lite för bråttom att slå ner en slice i skogen där. Ja. Det är kul att se nybörjare stå där, för de får ofta leta boll höger. Det är så, okej. Okay. Mm. Det är korthålet vi pratar om. Ja. Jag har inte ens noterat att det är en skog. Välkommen tillbaka, Top Shelf, Mats Hallberg. Tack så mycket. Hur är Seymour-läget nu då? Nu går du in i riktigt härliga PGA-säsongen här. Ja, nu blir det ju några riktigt intressanta veckor här när Stenson kommer till Tampa, Orlando och Masters om 4 veckor och Players så småningom. Så att nu är ju riktigt höjda den här säsongen, drar igång i Sverige. Vi har de bästa tävlingarna. Du som är lite nästor på kanalen, du är väl redan klar för Masters? Det måste ju vara, klar handuppräckning där. Ja, det var inga svårt att få några frivilliga dit. Nej, det är ju så här. Vi kommer ju att köra alltså från, jag såg tiderna häromdagen, alltså 3:30 på eftermiddagen drar vi igång till 1:30, 2 på natten. Så att det blir jag, Will och Tommy som går om lott då, där i 10 timmar om dagen då. Så att det är bara att köra kolhydratuppladdning eller någonting. Ungefär så Vasaloppsuppladdningen på något vis. Tiden går fortare på Augusta. Man sitter ju verkligen klistrad. Det är en av de Det är ju de två höjdpunkter under året. När man kan titta hur länge som helst. Ja, och man kommer och går och man tittar förbi och sådär. Om man inte sitter i studion själv då. Ja. Vi har en tredje gäst också. Vi ska faktiskt peppa lite mer för Masters lite senare i programmet. Men nu under eftersnacket så ska vi ha golfbloggen på Expressens Martin Hardenberg med oss. Välkommen till Tea Party, Martin. Ja, tack så mycket. Fantastiskt roligt att få hänga lite mer. Ja, måste berömma Mats för den nya frisyren här. Det är lite kortare och snyggt. Jag har inte det är vår. Det är Florida svingen varje år. Så kommer den. Då är det dags. Du, Martin, segrar i invigningspokalen 2009 med dåvarande rekordet 139 slag. Har ju slagits av en hemmaspelare efter det. You got game, pal. Hur mycket golf spelar du? Jag önskar att det var mer. Det blir mer och mer jobb och mindre golf tyvärr. Men våren och hösten brukar jag nog kunna få till några runder. Sådär. Mitt under sommaren så blir det ju mindre. Då är det för mycket jobb helt enkelt. Men jag försöker få till så mycket jag bara kan. Hur är det med golfbloggen? Kommer du åka till Augusta? Det kan du göra det på. Den tredje hoppar jag på planet. Ja, vad kul. Hela veckan där. Så vi hoppas kunna peppra webben med häftiga stories då. Ja, vad roligt. Det ser vi fram emot. Vi ska eftersnacka lite då helgens övningar. Och det var ju en hyfsat intressant ledarboll som gick ut igår i VGC Mexico Championship. Och DJ gör sin första tävling som värdsätta. Vad tyckte ni om upplösningen? Hur mycket såg ni?
Jag såg en del och sen kollade lite på siffrorna efteråt och alltså imponerande långt spel. Han bränner ganska mycket korta puttar under den här, under de här fyra dagarna och ändå vinner han. Mm. Så att det är ju, hans långa spel är ju otroligt bra. Ja. Det som är lite tråkigt för svensk del att nu ryckte han. Annars hade vi ett läge där Stensson kunde ha blivit välkänta här under mars-april månad. Nu är det ganska osannolikt att han kommer nå upp i de här poängerna. Man fick lite försprång där. Men jag var glad att McIlroy var tillbaka, för man saknar honom. Och så han var ändå uppe hög på en gång, vilket är roligt. Alltså. Och visst var det så att om McIlroy hade vunnit och Dustin kommit fyra, så hade McIlroy varit världsetta. Stämmer bra. Mm. Och det var ju faktiskt, han var ju där. Han ledde han väl efter att trova. Ja, precis. Det var roligt. Jag gillar honom. Ja, jag tycker det är kul med McIlroy också, att han är lite frispråkig och rolig att lyssna på. Exakt. Mm. Han är bra. Det är bra för din blogg, Martin, för där blir det ju lite hur skriver han. Har du sett den intervjun? Den lilla ungen som intervjuar, som är ganska arrogant. Billiga. Ja, han gjorde med McIlroy. Otroligt rolig intervju. McIlroy bjöd så mycket på sig själv. Ja, otroligt mycket. Mycket. Och det är kul med ett barn, för då kan man ställa de där frågorna. Som... vad säger du, Martin, om Justin Thomas och Rory McIlroy som gjorde Dustin sällskap i ledarbollen? Liten besvikelse ändå att inte Rory höll hela vägen, tycker jag. Det hade varit kul att se en fight ända in på mållinjen. För mig så, jag måste säga att jag gillar ju Rory mer som världsettare. Jag kan tycka att DJ är lite småtråkig. Liksom. Han bara går där och lullar, medan McIlroy är lite mer eld i honom. Mm. Jo, men det håller man ju med. Vad säger ni om DJ? Vad säger du, Mats? Du gillar väl Dustin Johnson, va? Ja, jag vet inte om jag gillar att liksom vara så aktiv, alltså på sociala medier, eller liksom ta ställning i olika frågor. Han gillar ju kanske bara spela golf och liksom bara lira golf och inte komma i så mycket olika diskussioner eller frågeställningar. Och så, här, va? Så att han... ja. Och sen med det här som har varit kanske då med hans problem, drogproblem och allting, så kanske han vill liksom bara spela golf. Mm. Ja, det är kanske det smarta att hålla låg profil. Lite så. Jag tror väldigt många också reagerar på att han är så otroligt och vissa kan ju bli populära. Fred Couples var ett sånt exempel. Han blev populär av att vara avslappnad på banan. Dustin Johnson är nästan så folk rätar sig på. Han ser lite så här Stefan Edberg, lite så här butt går liksom nästan så här fundera, ja, prata för sig själv, eller hans tråkig ut, tycker jag. Det är väl det som är med hans, vilken extraktion i svingen, den är helt makalös alltså. Ja. Vilken, alltså hans golfslag är fina, ja, måste man ju säga. Fast det är ju McIlroy också, samma där. Ibland tycker jag också det känns som att när McIlroy slår liksom de här wedgarna höga fina, det är ju magi, tycker jag. Precis. Så att, ja. Justin Thomas och Martin, som spelade dåligt tid till grin, tyckte han själv den här veckan, ändå är där uppe och hugger. Vad kan vi vänta oss av honom här nu inför Masters, tycker du? Mm, alltså jag tror att han är en sån spelare. Han är med i det här unga gänget som har varit väldigt framgångsrika under hösten och tidigt här i januari, februari. Så att lite spit av honom, så är det gänget. Jag kan nog sätta ett par pesetas på honom till US Masters. Alltså. Sen ska man inte... Alltså jämfört med Dustin så är kanske Dustin ytterligare en växel när det väl stämmer. Ja, och det är lite som Mats är inne på där, att han sätter ju inte så mycket puttar idag. Men nej, alla de här returputtarna kommer få på Augusta. Vad tror du om Dustins chanser om du hoppar ända fram till Masters? Det är så kul att göra det. Alltså han är ju inne bra stim nu. Han är liksom harmoni och trygg och spelet stämmer och sådär. Han kommer ju få mängder med korta birdieputtar. Men som Stensson sa för några veckor sedan, alltså det är svårt att träna på de här otroligt snabba puttarna som lutar och bryter. Alltså du kan ha en 2 meter så du måste hålla upp en halv meter. Mm. Och det får du inte någon annanstans. Och, jag tror Spieth har en jättefördel för att han tycker om det och han är liksom positiv och han har liksom bra självförtroende för de här puttarna. Mm. Annars kan du spela hur bra som helst och inte sätta någonting. Vad ska vi säga om Spieth just nu, med tanke på att delad tvåa, vinst, delad tvåa Masters senaste 3 åren. Vad säger vi om hans form om vi blickar lite framåt också? Vad får vi för besked den här veckan? Ja, det lilla jag har sett, han känns som att jag har följt Spieth nu sen typ förra året, fast liksom, han var tvåa förra året precis. Jag tycker hans spel, han slår ju kort, det vet vi om.
Och jag också, träffar man fairway så man, du måste ju träffa fairway på augusti, det måste ju det. Det är ju svårt. Jag är träd i vägen. Ja. Så då, så jag vet inte. Nej, Spirit, jag har ingen koll på honom. Jag känner att jag har glömt bort honom lite grann. Vad tycker du om honom? Nej, jag tycker att alltså, han slår väl snitt, jag tycker inte han slår speciellt kort. Han snitt alltså, det är kanske inte riktigt som Rory och Dustin, han är en bit efter. Eller Stensson. Eller Stensson, de är ju där allihopa. Men alltså hans puttning och att han gillar Masters och Augusta, så det är, jag tycker att han är klar favorit. Det säger nog Bookison också, så jag håller nog också honom som favorit. Den är ganska lång, Augusta, visst är den ganska lång? Ja, den är ju rätt bred och snäll, så att säga, men allt avgörs på och runt greenerna. Slänga in ett citat där från Stensson faktiskt förra året, ursäkta, jag avbröt lite, men han sa så att nästa år då ska jag bara spela 9 hål, så jag ska träna puttning hemma på matbordet. Jag tycker det säger rätt så mycket faktiskt om hur greenerna är där. Ja. Men vi sa även Stensson förut när han, efter sista dagen, så här, ja, skicka ut en 5-handikapp här, han skulle inte skjuta under 100. Ja, och det vilket möjligtvis är Masters uppsättning, men vi vet ju att det är sant att en 5-handikapp skjuter under 100 på Augusta. Ja, det har de nästan. Men jag är ju orolig om vi ska prata lite Stensson och Augusta redan nu, men att det är inte hans tävling det där, det är bara så. Nu bröt han för magvirus. Är det här en tvådagsbläcka, Martin, eller när ser vi Stensson i Tampa, tror du? Jag tror att det går över ganska så snabbt. Det var ju flera som hade lite magproblem där, även McIlroy. Han låg ju till bad, vad var det, någon sorts kastrull eller någonting, jag vet inte. Vita porslinskålen. Vi snackar ju Skåne om att prata danska i stora vita luren, eller hur, Martin? Vad är det där för uttryck han har, McIlroy? Jag vet inte. De har lite sådana här små finurligheter för sig allihopa, tycker jag. Även Stensson kan ju ha några ganska kryptiska svar ibland. De är roliga. Men vad tror du? Så Stensson är tillbaka, eller han var där i Tampa. Vad säger du om Stensson, om den här lilla avbrottet i uppladdningen? Förutom som Mats var inne på, världsranking strulet som det blir. Nej, alltså jag tror inte att det gör så mycket faktiskt. Det är så pass gott om tid fram då, de här veckorna liksom. Och sen så brukar ni spela rätt så bra i övrigt vid den här tiden på året fram till Masters, där ni uppenbarligen har problem liksom. Men nej, jag tror nog inte man ska lägga för stor vikt vid det, och det är bara precis början på säsongen, ett par dagar som har varit borta, så att nej, glöm att gå vidare. Ja. Vi måste beröra en annan sak också. Var det någon av er som saknade Durrell när ni såg den här tävlingen på tv? Inte alls. Jag såg det var sista. Jag såg bara några 2 timmar för sjuka barn hemma, så jag hann inte med. Ja, lite grann. Det är ju klassisk golfmark, det 18:e hålet, där man vet att alla står och fruktar utslaget och andra slaget. Alltså det kan hända mycket. Ja. Och så. Men det var en lite annorlunda typ av bana, så att lite kul med Durrell då, tycker jag. Ja, den är ju så klassisk på PGA-touren, men jag bara tycker ändå det är skönt att en WGC-tävling flyttar från USA. Och sen det här också, så som sporten är nu, att den är kort men knixig, och det blir liksom, det är någon slags colonial möter någon annan skogsbana. Vissa av de här vyerna från tid där det bara hänger, underbart. Smart utav. Ja. Men du, vad tycker du om höjdskillnaden då? Att bollen flög så långt, det var samma faktiskt även i Pretoria. Just det. Jo, men det är lite roligt. Jag vet inte som tittare vad det betyder egentligen. De hade ju bra grafik på det i varje fall. Ja, det blir väldigt långa slag. Hörde ni Phil Mickelson hur han berättade om... Nej, professor Phil hade en lång analys om att han älskade att spela på hög höjd, för då om han slog en normal hjärna i 150 yards, slog han hårt 155 yards kanske. Men på hög höjd slog han 170. Men då kunde han få ut 10-15 yards till, i och med att spinnen påverkas också mindre. Och det innebär att då kunde han spela mer på känslan övriga fältet, menar han, för att hans gummiband är... Så han har en väldigt lång analys av att det passar honom med hög höjd. Han bestämmer är underbart det? Stämmer det, ni som vill prata Augusta, stämmer det att du måste gärna slå draw på Augusta? Visst gör det?
Ja, det sägs ju så. Vad säger du om det, Mats? Ja. Vi hade ju Fanny Sunesson här som har vunnit på Augusta som caddy. Så att det där är lite överdrivet. Ja, visst är det så. Okay. Ja, jag vet inte. Det är en klar fördel. Ja. Alltså att kunna sätta vänsterskruv. Och det är ju oftast lättare att ha kontroll med en fade. Och därav vänsterspelarna. Vänsterspelarna har, alltså du har några holder har en mycket klar fördel. Mm. Så att jag tycker det jag har sett. Och de som slår, dels slår högt så att de kan nå in på 13-15. Men framförallt de som kan sätta vänsterskruv. Mm. Det är fördel. En annan klar favorit förutom Masters är Ryder Cup. Det tar jag gärna upp så här 2 år i förväg. Men vad tycker ni om slutledartavlan med lite, alltså Tommy Fleetwood efter Abu Dhabi, man gillar ju honom och det var lite andra europeer där uppe och hugger. Visst är det härligt? Jon Rahm inte minst. Vem är det? Han, Jon Rahm, spanjolen, han är unga. Han blir lite nervös. Garcia är tillbaka också. Ja, gud ja. Eller som har vunnit det. Ja, precis. Han är lite het i år. Ja, men det behövs ju några nya. Ja. En ny, jag vill ju ha en ny Poulter. Ja. Ja. Det vill väl alla. Exakt. En fotbollsspelare. Han är cool. Och så här som brinner fört och kan dra igång ett lag. Ja. Så att, men, och där har du John Rahm som verkar ju vara en sån. Jag var faktiskt lite, för jag tänkte att den där Terjan, han kommer ta det här också när Dustin gjorde 2 raka bogis. Men det gick inte. Thomas Peters fick ju inte ut någonting. Nej. Men är ändå där uppe. Vad säger du, Martin? Det pratas väldigt mycket om Young Guns på amerikanska laget som att nu har de tagit det här, kommer fortsätta ta det 10 år till, säger de ju gärna där på andra sidan pölen. Men Jon Rahm och Thomas Peters och sådär, visst, vad tror du, och Tommy Fleetwood, vad tror du om dem för Ryder Cup? Ja, men man måste ju älska att titta på dem i alla fall. Där har vi också den här passionen som vi snackade om kring Rory innan liksom. Jon Rahm går ut och säger, för så fort han har vunnit en tävling på PGA-touren, så säger han att jag ska vinna flest majors någonsin. Alltså det är härliga killar med stora ambitioner om man säger så. Och sen så är det läckert den här storyn också med att Mickelson har varit coach på Arizona State och de har träffats där. Och, ja, det finns nog väldigt mycket inspiration och läckra grejer att berätta om honom. Alltså, men överhuvudtaget den här unga europeiska, jag tror det ger ett par år så är de minst lika bra som Amesarna. Ja, precis. Du, jag tänkte bara innan vi lämnar, för Stensson drog sig ur efter 11 hål tyvärr. Det är ju, visst är det så att en sån här tävlingshelg utan Stensson, det förlorar en dimension, eller vad tycker ni? Det var därför jag inte följde det. Så blickade jag in mot slutet igår där, och så tror jag det var okej kvar. Liksom. Då var man ju glad, men... Ja, det är ju alltid så. Jag tittar bara på Zlatan när jag kollar på. Jag skiter vilka lag han går till. Då följer jag det laget. För att det är så mysterium som man vill ju se de här. Alltså det Norén är ju, också såklart. Ja, Norén hade också Norén liksom varit uppe där, topp 3, ja, topp 5. Då hade ju flera förut det. Så är det ju. Ja. Men det blir ju lite grann att det tappar intresse när det är ingen svenska chans att vinna. Märker ni skillnad i antal frågor och sånt där om Stensson är med? Alltså man ser aktivitet i att fler tittar. Ja, det gör det. Så är det. Alltså många laddar ju för det. Ja. De veckorna han är med. Ja. Och nu ska han ju vara med på Valsport Championship. Vi ska bara nämna det lite snabbt. Och då är det ju Snake Pit. Ja, det är Bear Trap. Berätta lite om Snake Pit på Copperhead Course här på Innisbrook. Vad är det för typ av hål? Alltså det är ju avslutningen där som är knepiga. Och alltså, kan du komma därifrån med par på allihopa så är du jättenöjd. Och det tar du alla 4 dagarna. Ja. Alltså det är... finns ingen bra taktik att liksom spela safe, utan du måste bara spela bra. Ja. Så, alltså, ja, 3 tuffa hål helt enkelt. Med avslutningar och allting. Så att, just det. Hur gick det för Stensson förra året? Jag vet inte hur Schwartzel vann, det såg jag, men jag kommer inte ihåg om Stensson. För att han sa att han skulle ha samma schema i år som förra året, så då borde han ju spelat den här förra året. Han har varit 11 här och sen vart han ju 3 i Orlando och 2 i Houston. Ja. Det är de 3 som han spelar då. Ja, precis. Så att, och han var ju, alltså det var ju rätt tätt här i Tampa. Mm. Det är oftast inte så låga resultat, så att alla ligger där runt -5, -8, -10, någonting sånt. De är ju kul de där tävlingarna, det är samma med Honda, att ingen hade kommit från
mer än tre slag bakifrån har vunnit, för att det är för svårt för det helt enkelt. Så det finns ju något kul med svåra banor också. Jag tänkte bara fråga en sak apropå den här bilden på Stenson och Gareth som han la upp på sin Instagram där med bildtexten att jag och Gareth har ett litet bråk kring taktik. Och nu spelar ju inte han i veckan, Stenson, och här hade jag tänkt att jag skulle fråga dig, Mats, om det här, men då gör jag det i alla fall. Han sa någonstans att han har en passivt aggressiv, det sa han inte alls, men defensivt aggressiv. Alltså något form av uttryck som byggde på en motsägelse, att han har en defensivt offensiv spelplan och sånt här, och det får inte jag riktigt. Men vad menar Henrik med det egentligen? Är det sponen från tid? Det är lätt att tro ju. Men... precis. Alltså, så tolkar jag det. Att han liksom kanske tar en försiktigare linje men verkligen liksom försöker genomföra slagarna optimalt och verkligen inte liksom tvekar när han väl genomför, utan man kanske spelar lite kortare men liksom drar på för fullt med spon, eller om man då siktar precis vid sidan av flaggan, verkligen sätter den där och inte liksom fegar ur åt ena eller andra hållet. Mm. Han säger ju i sin banarkitektur att han gärna vill erbjuda mycket alternativ, men när han själv spelar torgolf så kör han safe from tee. Är det det man kan smartaste procentmässigt? Precis, men liksom spela, alltså dra på de slagen fullt ut då, så att säga, istället för att kanske slå en lösare eller en fejdad drive, så brukar det vara att man slår på en spon fullt ut. Hur spelar du från tee, Patrik? Har vi några siffror på egentligen hur ofta han slår? Jag ska berätta så här. Hur ofta han slår driven, om man jämför, alltså, så där. Finns det någon form av... Han har ju börjat med det lite mer än det sista året, men alltså på vissa banor så är det kanske bara en, två eller tre gånger per runda. Men hur mycket längre slår man med driven än spoon? Det undrar man ju. Det kan inte vara så mycket längre. Att det är som att man ändå väljer spoonen så ofta. Ja, och det är nog 20-25 meter. Ja, det är, det är ändå. Ja, det är mycket. Ja, det är mycket ändå. Jag är ju sån här kille som... Jag fegar bara på ett hål på Fågelbro. Det är 13. Det är så smalt. Där spelar jag spoon ut. Annars är driven alltid. 13. Ja, det är ett jävla skithålsmalt hål. Ja, nerför, va? Det vet jag. Ja, det är ett konstigt hål. Vad jag tänkte på... Och mot green då sen? Går han för alla pinnar eller kör han samma taktik där? Att han går för vissa pinnar? Eller vad innebär den här spelplanen gentemot? Ja, där är jag nog lite osäker vad han menar egentligen. Men alltså, jag tänker mig att man verkligen liksom slår slagarna till ett försiktigare område. Ja, men genomför det så att säga. Ja. Ja. Alternativet är väl att man kanske liksom går för flagga men egentligen inte genomför slagen, att man spelar offensivt och kanske gör bort sig lite mer gånger. Just det. Jag får fråga om Martin håller med om det. Jo, men det gör jag väl. Jag tycker också att man kan känna igen lite i Stensons taktik i Alexander Björk som ju kom femma här i helgen. Lite samma sak där, att han lägger upp sig ganska så kort och sen så kanske till och med tar en aggressiva linje in mot pinnen då. Ja. Det var väldigt mycket så som järn och spon och så från tee, kort bunkrar eller vattenhinder och sen en ganska jävla linje med pinnen. Jag håller med om det. Jag gillar när jag ser hans spel, tycker att som du säger, mycket spon och sen rakt mot flaggan. Om vi styr över handlingen till Europatouren och Swan Open då, där han slutade främma Alexander. Du har träffat honom några gånger, Martin, i Dubai och så. Ja, Oman faktiskt, på Challenge-finalen där. Ja. Muscat, ganska så ovanlig destination jämfört med Dubai då för svenskar kanske som vill åka söderut och spela golf. Men det kan jag rekommendera, det är faktiskt rätt trevligt. Jaha. Då har du med då Challenge-finalen på en bana som ligger ute vid havet där, och det är ju sjuk nervpass för de här killarna som vill fixa Europa-tour-kortet. Så för, vad blev det nog, 2015 var första gången som jag träffade honom där nere, och då brände han ju kortet med ganska liten marginal, och sen så då i fjol så fixade han det. Han kom väl 6 eller 7 på deras rankinglista, tror jag. Och det jag tänker på när jag pratar med honom och ser honom spela golf är ju att han är extremt lugn och balanserad och tar liksom kloka beslut. Det är liksom no hero stuff.
Det var underbart efter, om det var efter första eller andra rundan när han var i ledningen och sa att han spelade normalt. Vad betyder det för Mats? Det låter ju jättebra. Vad säger du om Alexander Björk? Nej, jag träffade honom faktiskt rätt många år sedan på en Future Tour-tävling. Han dök upp. Och han, precis som Martin säger, han är ju väldigt lugn, väldigt sansad. Det känns som att han har liksom ordning på allting. Han har ordning på liksom organisationen, hur han liksom tränar, tävlar och allting. Han är väldigt strukturerad. Lite tystlåten och sådär, va? Men man ser att han har ett stort självförtroende, agerar väldigt. Ser stark ut också. Ja. Hur lång är han egentligen? Okej. Han är 85 kan jag svara på. Ja, snyggt. 82 tänkte jag säga. Men jag såg honom på Challenge-touren i fjol och han har jättebra basrörelse, jättebra sving, hög, fin bollbana, väldigt bra vinklar och allting. Alltså, så att han har basen där. Mm. Sitter sen då närspelet så kommer han snart att vinna. Jag måste säga, spelar man normalt, har man huvud också. Man leder för två och spelar normalt. Ja, ja men exakt. Ja. Ja, det tror du. Ja, tror jag. Hur mycket, såg du någonting av det här? Nej, gjorde jag inte. Är det för att Svågon kommenterade eller? Då vägrade det. Jag visste att Peter gjorde det. Men jag hade sjuka barn och så sportlov. Och Marlene i Marocko. Så det var lite för mycket runt omkring för att sätta sig ner och kolla golf. Jag såg Manchester United-matchen. Jag fick se en grej i alla fall. Det var ju en tuff sportsöndag. Det var Vasaloppet och sen var det fem milen. Och jag som ser Tottenham där. Och sen så, eller Premier League ska jag väl säga. För er som håller på andra lag. Mm. Det, man får lov att hålla på andra lag kanske. Ja. Grattis till seger. Ja, tack. Vad jag skulle säga, Alexander Björk, har du koll på det Martin som har siffrorna i ordning där, hur mycket pengar han har kvar nu till att säkra kortet? Det kan inte vara mycket. Jag har inte stenkoll måste jag medge, men jag tyckte faktiskt Sågon som var programledare, när man kommentator Peter Hedblom, han sa väl att en tredje plats är direkt och nu kommer han femma. Ja, så att det kan inte vara många, många slantar kvar. Ja, men då kan han spela förmodligen med ett ganska stort lugn då inför resten av säsongen. Mm. Vet du någonting om hans schema, hur han tänker? Alexander. Ja, alltså han är ju rätt så, det vet jag faktiskt inte, men i och med att han är så pass ny på touren så har det varit fram till nu att han får ta det han får i princip. Ja. Många som killar i den, svenska killar i den åldern, det är väl egentligen bara Lagergren och Norén och någon till som kan välja ganska så fritt. Annars så är det ju Sydafrika och som lite mindre tävlingar. Hur mycket får Rickard spela? Rickard har väl rätt så bra. Det är möjligt. Ja. Vi har ju i T-party-soffan varit väldigt inne på att det är Jocke Lagergren som blir den nya Europatorsägaren från svensk golf. Nu dyker Alexander Björk upp här. Vad säger ni här om vi ska avsluta Europatoren? Vem tar vår nästa Europatorsägare som inte har vunnit förut? Nu såg inte jag han spela. Jag har inte sett han spela heller, men Jocke är ju har ju mycket golf i sig från mig. Så man kan väl hoppas, eller jag hoppas på han. Vad säger man? Jag tror nog att det kan bli Alexander av de två. Men sen så kan jag tänka mig en kille som Pelle Edberg. Han är en riktig joker. Ja, verkligen. Han kan ju precis lika gärna så göra 65 som 80. Det vet man ju aldrig vad man har av dem. Så han kan bli en sån här som bara slår till och vinner någon här under våren. Ja, han har varit uppe och huggit. Pelle har gått kallet i Madde. Precis. Kan han lära sig lite om att vinna på touren? Men, och Pelle, mycket riktigt Mats, loose cannon höll jag på att säga. Men han var den enda som klarade katten förutom Alexander kom sist. Så att, så kan det vara. Du, vad tycker du om Anna Nordqvist och Martin om vi ska avsluta toursnacket här? Det är imponerande att lyckas genomföra en tävling ens med en revbensskada där som verkar ganska så ordentlig. Som sen hade påverkat nacken och gett en nackspärr. Så att komma sjua med de förutsättningarna, det är ju väldigt, väldigt starkt. Ja. Och så klättrar en attack på världsrankingen också, vilket dessutom är en liten bonus kanske. Ja, väldigt bra. Verkar som Imbi Park vill blanda sig i det där nu, Jutanagan och Lydia Ko-snacket, eller vad tror du? Ja, alltså visst, det är framförallt väldigt imponerande att hon ens liksom spelar så bra och vann liksom.
när man kommer tillbaka från att ha liksom, stort sett haft uppehåll sen i OS. Ja. Då har man en del golf i sig. Ja. Ja, det här man brukar säga på klubbtävling att spelsug är så viktigt. Det kanske inte gäller på touren i samma utsträckning. Först i år och det är samma. Ja. Första rondan på våren då går, sitter alla slag. Ja, det, är samma när man kom, bra. Det känns så himla bra. Man tror det ska gå dåligt. Ja. Sen... Det är tuffare. Ja, McIlroy visar ju det lite grann ja, också. Exakt, ja, men det är nog visst. Vi har en grej, jag och Steffo och Niklas, att vi åker alltid. Första gången som öppnar i Stockholm är Mälarö. Vi är där nästan den första dagen. Ja. Den är magisk den rundan. Mm. Det är så kul. Den dagen har väl redan varit, höll på sen. De har väl öppet jämnt nästan. Ja. Men tidigare år har jag varit att det är ja, vänta lite igen, ja. Precis. Den är ju fin, det är ju fint där ute. Det måste jag prova någon gång. Jag satt ju här i programmet och lovade 10 runder innan april. Oh. Så det är lättare för dig, Martin. Var är det du bor någonstans, Martin? Jag bor i Malmö. Ja, Kingastan, som vi säger. Ja, det är ju golf på Ljunghusen där jag medlem ganska ofta. Och är det öppet 19-27 redan där, kan jag tänka mig, eller? Ja, det är det nog faktiskt. Nu var det ett tag sedan jag var där ute. Det har blivit mest så här lite, slå lite bollar på Hyljekroken och sånt där. Hyljekroken är då den driving rangen inne i stan. I Malmö är fantastiskt. Ja, så att, det är mest sånt. Det har inte blivit jättemycket spel faktiskt så här långt. Nej. Men du som spelar lite, du får ta tag i det här nu nere i Skåne och anmäla dig till årets roligaste och viktigaste tävling, Tea Party Shootout, som jag hoppas du har talat om. Det är ju faktiskt bara 6-hålsmatcher, så det kanske du har tid med. Dra igång en liten Stensson-stege där nere i Skåne. Ja, det får jag göra. Den matchstegen vill vi ha. Men du, Martin, tack så hemskt mycket för att du var med oss i det här eftersnacket. Det gör vi om, tycker jag. Ja, det tycker jag. Kul ja, att okay. få snacka med. Ja, ha det så bra, Martin. Vi ses så här. Samma. Ja, hej hej. Då säger vi tack och hej till Martin. Och så är det dags för fridropp eller plikt. Det har vi redan övat på. Och det var väldigt bra. Och vi ska faktiskt, vi tog upp det i Tea Party här för några veckor sedan. USGAs och RNAs ändrade regler. Och då pratade vi om att man bara ska få leta efter bollen 3 minuter och att man ska prioritera sidovatten framför gula pinnar. Var väl de två vi tog upp nu. Och då tänkte jag, det var lite ändå upprört bland vissa spelare. Vi kan säga här vad Graham DeLette och Justin Thomas twittrade kring regeländringarna. Och det var bland annat att Graham DeLette sa att det är en gammal gubbklubb som sitter och fattar beslut om hur vi ska försörja våra familjer. Och Justin Thomas höll med om det och sa att vissa regler är bra och andra grejer känns är inte helt crazy about. Fixa spikmärken som man nu ska få göra och grunda klubban i bunkrar. Det hade vi ju gillat förra året med Anna Nordqvist där, eller hur? Men nu ska vi nog säga att för den hobbygolfaren så tror jag att de flesta äventyrsspelarna är väldigt positiva till de här regeländringarna. Men vad säger ni om vi börjar med de här två med att laga spikmärken? Här är ju då argumentet att det blir mycket liksom viftande runt. Ja. Alltså det kommer ju kanske ta lite tid. Alltså ja. Folk ska påpilla och dutta och hålla på. Och även en del kanske liksom, alltså det blir nästan som en ränna. Ja. Alltså att du börjar det liksom hålla på och sova. Ja. Att det blir väldigt mycket meck. Mm. Alltså det räcker ju med att laga nedslagsmärken och folk ska hålla på och pilla. Och det gör folk så dåligt att man kan bli tokig ibland om man kommer fina banor. Så det är bara... Det är jag tveksam till. Att grunda klubban i bunkern tycker jag alltså helt okej. Jag menar, du måste ju ändå slå bollen där den ligger. Ja. Mm. Alltså det spelar väl ingen roll om man slår i sanden lite innan, för att du måste ju ändå, alltså du förbättrar ju inte läget. Nej. Eller någonting. Men om man sätter ner klubban så kan man ju, då förbättrar man ju läget. Ja, det får du inte göra. Det får du inte göra. Nej. Men det är just den här Anna Nordqvist-grejen tar de ju bort i med det här då. Ja. Så du säger plikt respektive fridropp till ja, de här det två? Ja, det tycker jag. Jag håller faktiskt helt med. Jag tycker att det är rest my case, helt sant. Men om du får en sån här, om du såg Honda Classic, Tyrrell Hatton och det där spikmärket som inte fanns, det där utbrottet. Ja, men alltså, ingenting är perfekt i någon. Alla lägen Nej. Blir olika. Liksom, och det kan inte heller vara en parkettgolv överallt. Liksom. Det är, liksom, hur den här sägningen är, var det gamla grejen om att så här, do I have free drop here? Mm. No, oh, it's your ball.
Det är någon av de här, Ben Hogan och någon som spelar en så klassisk grej, och så säger han så här: du har jag free drop här? Nej, ja, men det är din boll. Lägen kommer ju alltid upp så som inte är. Ja. Men såklart, man vill inte ha ett nedslagmärke som man måste, i sin putten in, vill man inte ha. Liksom. Det förstör ju för en. Men vad var det Rory McIlroy gjorde? Han tog bort sanden på foregreen två gånger, två plikt för ett par år sedan. Ja, okej. Okay. Just det, Så det finns ju regler som man ska hålla. Men spikmärken, nya skorna har ju fan nästan inga spikar. Ja, det är ju mindre nu för tiden. Alltså förr fick man ju, det var ju riktiga såna här tornadosuper. Ja, då spelar inte jag. Men om vi tar lite andra då för oss, vi behöver ju inte döma direkt, men man är ute en sen kväll på Fågelbro, två stycken, och man vill spela enligt reglerna så att man kan hålla ut med flaggan i och så. Det är ju toppenändring, eller hur? Ja, alltså det är också sån här, precis som att grunda klubban i bunker då, eller hinder. Alltså som nybörjare så fattar man ju liksom inte riktigt varför fick jag? Alltså det är någonting som gör att kanske folk slutar eller inte börja för att det är en massa knäppa regler. Ja. Alltså det är väl bra om man slår och puttar ut innan man har hunnit fram till flaggan. Ibland kan man ju liksom ligga 20 meter ifrån och det tar ju tid att gå och dra ut flaggan eller någon annan ska passa och sådär, va. Spelat och liksom... Ja, men speciellt som man är två pers, man ligger på varsin sida. Ja. Flaggan kan sitta i fram till vi kommer närmare. Man springer och hämtar ut. Om man spelar på en sån bana som... som har dubbla griner som är hur som helst. Ja. Det går ju fortare. Ja, det är bättre. Mm. Så jag tycker det är också bra. Mats, är det någon annan av de här reglerna som har kommit ut som du har uppmärksammat speciellt? Ja, det är det faktiskt. Och jag tycker att det här med att man drar ner hur lång tid man får leta efter bollen. Mm. Alltså 3 minuter. Det är kort. Det är ganska kort tid. Jag vet när Hello Sweden hade sin företagsgolf och så här, och Kaiser har dragit ihop dem, då har de haft som lokal regel 30 sekunder för att leta, för att liksom det ska skynda på. Och jag tänker så här, om man då ändrar till 3 eller om man kanske drar ner till 2, då kanske man måste börja ändra taktik. Alltså man ändrar hela spelets idé. Alltså att du kan inte dra på med driven. För jag vet, om jag missar så har jag inte så lång tid. Nej. Det här är en regel som jag tror skulle kunna ändra, alltså hur man tänker och spelar. Alltså precis egentligen som man ändrade på Premier League från 2 till 3 poäng. Ja. Förut så liksom tänkte borta lagarna, ja men 0-0 borta. Ja. Perfekt. Det är liksom, det är en vunnen poäng. Ja. Idag så är det 2 förlorade poäng för Liverpool, United och de här, va? Vilket gör att du gör en helt annan taktik. Se att du liksom inte hade så mycket tid om du då missar. Men slår du inte professor varje gång? Precis, då slår du en professor. Ja, jämt, liksom. Ja. Det skulle göra att spelarna tittar exakt var den kommer. Ja. Och sådär, va? Så att... Och sen har du bara en kort tid att leta, annars liksom, då får du stå ditt kast. Och det skulle göra att folk fokuserade, eller folk, alltså golfar i allmänhet, fokuserade mer på att försöka få riktning istället bara för att slå långt. Och också titta, vart tar den vägen? Det här skulle ju innebära enormt mycket sänkningar för folk, hör man ju. För att visst är en övertro från ti ganska vanligt. Eller professor som man då att man hela tiden liksom tar, och jag sa en ny, jag sa att det gick lite snett. Jag tar en ny direkt då. Ja, om jag sliter den. Jo, men den är bra. Det är oerhört mycket regler som jag inte minns nu, men nu har vi nu betat av att liksom 6-7 stycken. Det är någon som istället för. Ja, vi pratade om det här för några veckor sedan. Det går ju helt enkelt fortare om du kan knata upp, och rött kan du ju välja sida lite mer. Just det här att stå på fel sida, den här jättestora dammen, eller gå bak. Och sen också det här att man då ska ta bort från att hålla i axelhöjd, va? Och det är ju mera att man, liksom, att man lägger någonting som stannar i backen så att det inte rullar ner i vattnet. Men nu har de ju 18 månader på sig, men den regeln, det är alltså det att nu står det i regelboken att man ska droppa från axelhöjd, vilket är olika för Lydia K och Michelle V, som någon sa. Men däremot, alltså att droppa från den här höjden, blir det då verkligen rätt? Alltså du har ju fått ett straff redan för att bollen är i vattenhindret. Okej, är du då duktig och kan släppa den då från en inch, 3 eller 5 centimeter, du kan släppa den så att den hamnar på tuvan, då får du någon fördel. Du säger en inch, har de kommit ut med någon måttenhet? Ja, minst en inch har de sagt. Okej.
eller den här första då som förslaget som inte gäller än, ska vi säga. Ja, just det. Men alltså, titta på nybörjarna när de kommer ut liksom, och vad ska droppa, det studsa ner i vatten, ja. De ska dit och de ska fram med någon ny boll i värsta fall, mm. istället för lägg någonting vid strandkanten, det, där har du en poäng, ja. Det är poäng, och så alltså, tre dropp och sen får man placera det slut liksom. det blir mindre, de ska studsa och det ska tittas var den landar, exakt. Utan liksom lägg någonting. Det har ju också känts som en så här väldigt gammal regel som de följer av tradition. Liksom, ja. Där studsar där. Jag har inte ens tänkt på den aspekten, men alla dessa redrops. Då, när man... Ja, tre gånger. Det är tre, eller hur? Mm. Det som är konstigt, det som jag saknar i den här, det är att man inte har gjort en standardisering på att det är ett eller två klubblängder. Mm. Varför säger man... Är det olika? Alltså, det är två när det är plikt och ett när det är fridropp. Mm. Men varför inte säga bara en eller två? Alltså, jag tänker för hög handikapp, eller framförallt de som är nya. Va? Mm. Alltså, är det en eller är det två? Eller... Och det är oftast att man får en fadd smak av sporten när man får plikt för att man har gjort fel. Ja. Exakt. Vet du vad? Jag var nybörjare, vi var på Irland, vi spelade Ryder Cup-banan, heter det då? K-Club. Smurfit, den andra. Okay. K-Club. Mm. K-Club. Och sista hålet man kommer ner, det är ett par fem över en krön och så kommer mot klubbhus och så är det vatten till vänster. Mm, just. Och då satt jag ner klubb, alltså min boll låg precis, liksom, jag kunde slå på den, men jag visste inte om jag kunde stå, för det var ju vatten med lite, så jag satt ner klubban för att känna så att jag skulle trampa igenom. Mm. Så jag gjorde inte det för att få bättre läge eller ens nära bollen, utan det var liksom för att känna felplikt. Mm. Mm. Och jag var helt galen på det. Så jag gjorde det två gånger också. Jag borde fattat att men det var inte min avsikt att göra någonting för bollen. Nej. Det var så att det skulle bli blöt bara. Mm. Ja, så man skulle, ja, men ja. Per Karlsson som är på Arlanda stad. Ja. Han som bara två pliktar, bara va? Ja. Just det, de här nya reglerna blir också svårare för de här som gillar att sätta dit sina medspelare. Jag älskar den nya reglerna. Precis. Nästa grej, både i Pretoria och Itswani Open Pretoria då, och sen så i Mexico City, så var det ju spel på hög höjd. Och jag vet inte om ni har någon erfarenhet av det själv, men jag bara undrar, höghöjdsgolf, fridropp eller plikt? Mats, du måste väl ha spelat med? Det är ju fridropp såklart. Det är jättekul att slå 300 meter. Ja, det låter ju hur bra som helst. Till och med du slår 300 meter. Ja, jag kan säga så här. Tänk dig på första vårgolfen, vad kort man slår. Mm. Och sen mitt i sommaren, eller när man åker någonstans, så tycker man slår mycket, mycket längre. Så det gör man ju också. Mm. Så att det är det enda jag kan jämföra med. Men såklart skulle man kunna slå 300 meter. Mm. Lätt. Ja. men det finns ingen frustration då i att du slår en järnia över grin då med 20 meter när någon ravina? Det har du inte upplevt. Ja, no, det har ju hänt. Men då får man vara glad att den där järnian gick 170 då istället. Ja, just det. Hur många procent är det i krans? Är väl det kändaste? Det beror ju på om det är varmt eller kallt. Va? Alltså, är det fint väder så gör det ju 10%. Ja. Är det liksom regnigt och lite mulet och sådär, då gör det ju knappt någonting. Sen har de ju även i Kenya, i Nairobi, så har man ju spelat Challenge Touren också. Mm, just det. Och det är ungefär som Mexico City. Även Nedbank har lite höjdskillnader. Mm, precis. Ja. Allting runt Johannesburg går ju längre. Just det. Mm. Så att... Men det är kul. Och det är ju bortaplan för den som inte har spelat på hög höjd förut. Det är en jäkla fördel för sydafrikanerna där nere som kan sina klubbor och sina mått. Jag tänkte på han, det nämnde vi inte ens i eftersnack, med den här burmästare som nu vann tog striptag om titeln igår på Europatouren. Men hur bra är Sunshine Tour egentligen? De verkar ju vassa där med. Jag har inte följt det. Alltså, de är ju rätt bra. Det är väl som Challenge Touren skulle jag säga. Ja, okej. Okay. Mm. Ungefär. Sen har de ju fördel av att de är vana vid banorna, vid gräset, vid värmen. Och även då runt Johannesburg på hög höjd är ju bra, så att säga. Det är en klar fördel. Ja, nej, och så det där Kukuya-gräset har de mycket där. Och så. Ja, precis. Sista bilen är fridropp eller plikt. Ni minns chippen. Det har kommit en motsvarighet nu för lobbslag och för bunkerslag. Den ser ut så här. Lite dålig bild. Det här ser ut som någon slags hybrid. Ja, okay. Men det här är alltså då en
stor, det är som en bounce nästan, alltså en jättestor sula. Och då ska man adressera sig square, den har 65 graders loft och den garanterar fullkomligt att du ska komma ur bunkern och kunna slå Mickelson floppslag, säger de. Okay. Det känns som en pitch- och bunkerslags variant av chippen, om du frågar mig. Jag kommer att putta på chippen, fan, finns den kvar? Så här, får man använda den? Mycket ovanligt, tror jag. Ja. Jag har sett någon tant att använda den. Mackan Edlund hade den och då sa vi det att du har sänkt medelåldern för chip. 30 år. Nej, jag vet inte. Men tänk nu på alla som strular med att komma upp på bunkern. Alltså den här då, mest förlåtande wedgen som de kallar den, sant eller inte. Men vad tycker du om den? Fridropp eller plikt? Plikt. Jag tycker fridropp. Jag tycker det är kul med lite roliga grejer. Lite nya grejer som, där det händer lite. Och, det finns säkert en del som kommer att komma köpa på ja, och slå med den där. Och det som kan vara fördelen, det är ju att många har ju svårt att öppna bladet tillräckligt på bunkerslag. Man står med alldeles för rakt blad. Mm. Och kan du då ta den här klubban och få så mycket vinkling ändå, trots att du liksom står rakt och även då får studseffekt, va? Mm. Så får du ju samma effekt som att lägga en 56a eller öppna upp den ordentligt. Va? Mm. Så att för de som inte vet hur man ska slå ett bunkerslag så kan det här vara lösningen. Ja. Men frågan är så här, nu har jag gjort reklam. Det här var mer övertygande än den oerhört amerikanska säljare reklamfilmen jag såg. Nej, men om det bara handlar om att komma upp i bunkern, så vet du som, alltså, då tycker jag man ska öva med i så fall, men man måste komma nära också. Mm. Det är inte bara för många, så det är en jätteglad om de kommer upp. Så det är också i och för sig, men jag tycker inte det är svårt att slå ut. Nej, men spännande. Vi får se om den är någonting som kommer sitta jämte chippen i olika baggar här i Sverige. Men det finns ju ett antal prylnördar runt om i Sverige som kommer att gå igång på den där och testa den där. Ja. Så den kommer att finnas på ett antal klubbar. Vilket är det dummaste köpet ni har gjort någonsin i golfsammanhang? Egna bollar med mitt namn på. Det var ju pinsamt att få bara hitta dem. Det var det dummaste jag gjort sen. Patrik Isaksson, här! Ja, det var dummaste grejerna jag gjort, tror jag. Det är roligt, jag fick ju, din kollega Ville säljer ju bollar. Och den absolut snäaste drivern under hela 2016 slog jag med en av hans fyrdelsbollar som han är så stolt över. Den ligger så långt höger på Täby GK på sjätte, så att ni inte anar det. Marlena gjorde faktiskt bollar också tillsammans, både Marlena och Pagge står på dem då. Och hon var arg när jag slog bort dem. Så att jag slog bort så kommer jag som gjort det, sån. Så det var, de var kvar hemma. Det måste ha passerat mycket utrustning genom din bag, Hallberg. Är det någonting du tycker har varit dumt köp? Ja, alltså det är väl lite grej. Det enda jag tänker på, det var ett misstag för massa år sedan. Jag köpte ett regnställ där de har hängt dit ett par brallor som inte stämde med den jackan. Så att brallorna räckte till strax ner för knäna. Och det var långt innan det här med knäbrallor. Så att, alltså det är ju en del drives man har köpt, en del som klubbor som har varit helt fel, alltså. Ja. Det är väl det då. Så en gång så i mitt Sunobussen så satt jag dit ett jättefint skaft som fanns med det här. Jag hade valt ut det finaste trähuvudet i hela bussen. Jag gick igenom hela lådan och kollade. Och så satte de dit det här fina persimmonhuvudet på det här fina skaftet. Och den var helt död. Ja. Alltså det var helt fel viktfördelning, va? Ja, okay. Så att bollarna dog efter 180 och bara dök. Det gick inte att slå med. Men det såg jättefint ut om man ställde upp sig. Ett måste ha grej är ju varma vantar. Alltså det är fantastiskt på våren och sådär. Bara hänga och bara stoppa in det. Vi är världsklass. Ja. Det var många år innan jag fattade. Det tog flera år innan jag fattade det. Ja. Jag är en sån som gärna har klubborna i bilen lite för ofta och slår med kalla klubbor. Nej, så jag har förstått det där med varma händer nu på senare. Det är en rekommendation istället. Ja, men det är asligt. Det tog flera år när jag fattade det. Ja. Men vad skönare är man har med varma händer och spelar golf. Ja, precis. Patrik, jag är så oerhört glad för att du är här. Och en av anledningarna till att du är det, ska jag lägga upp en bild nu för att syka igång den här tävlingen. Ge dig lite extra motivation. Så tänkte jag lägga upp en bild på svågen med hakputter. För att se om vi kan hitta den. Den kanske vi inte hittar. Ja. Jo, där är den. Då vet man ju att nu är det någonting på gång här. Jag får inte ha hakputter. Men frågan är,
Vi har en ganska diger lista nu. Och jag har till och med fått börja på baksidan här. Och jag hade en dröm när jag drog igång simulatorkampen att kan de gamla proffsen få stryk av en ståuppkomiker som leder av en rapportankare. Ja, just det. En duktig golfare i och för sig. Här har vi då Peter Hedblom, 59 poäng. Är det bra? Det är bra. Det är bra, absolut inte omöjligt. Du säger ju här att de har börjat sätta en ny standard. Du sa det, Jenny är duktig också. Jenny har spelat golf med. Jenny har du spelat med, jätteduktig. Och Ville... I Dubai faktiskt. Ville då, det är ju en liten... Ja. Peter Ramberg ville köra en liten... Seymour. Du ska ju veta att Ville har 8 poäng från rätt håll. Jag har retat honom så mycket så han fick en chans till från vänster. Så okay. Att det är frågan här då, om du är så sugen eller om du ska låta gamla proffset börja. Jag vet inte vad det går ut på. Vi ska putta här. Ja, man puttar här. Aha. Vi ska gå igenom detta. Det här är då en puttsimulator. Mm. Okay. Och då lägger man bollen på en liten skruv, man ser där. Och det finns sensorer där framför bollen. Aha. Och det innebär att då får man inte övningssvinga uppe på mattan, för då blir det som ett slag. Okay. Sen puttar man här i mitt i kopp. Ja. Då börjar man med en 5 meters rak putt. Det är ungefär som... just det, lite här. Det här är härligt när det är direktsändning. Vet du vad, Björn? Jag har ingen mus här till... hej på er tittare, nu blir det lite avbrott. Jag har ingen mus här till själva spelet. Nu kommer den snart. Den kommer alldeles strax. Så jag kan fortsätta gå igenom spelet lite grann. Tack så mycket. Där kom den. Så ska vi sätta igång den. Jo, men sen så när man har slagit putten dit, så har jag ungefär 12 på stimpen. Det är väldigt halt alltså. Aha. Då kommer bollen dyka upp här på skärmen och gå in mot en litet område som ser ut som någon slags dartavla. Aha. Nu ska vi visa. En smart screen. Ja, det här är en sydkoreansk putter. Den kan man ju ha i sin man cave om man vill. Ska vi se. Jätteroligt det. Ja, men den är ganska kul. Så är det såna här liksom laddningstider och så som är så härliga. Det står på svenska, vet du? Det står på koreanska. Det börjar då med en 5 meters rak putt och då siktar man på det gråa. Sen har man en 10 meters, en 15 meters och sen 2 10 meters med ganska kraftig lutning. Då håller man upp mot sidorna på den här. Så om du bara lyfter av den här, Mats, så ska vi se hur det går Simon Golf kampen. Okay. Ja, precis. Nu ska vi se här. Om du petar den här är bara rekvisit. Om du petar till bollen lite med fingret där, ska jag bara säga, för att den har ett rött kryss på sig. Så. Nej, den har fortfarande ett rött kryss på sig. Nej, jag vet inte. Den ska ligga på skruven. Ta bort den helt en gång eller inte. Lägg den på skruven sen det. Nu så. 5 meters rakt i den där och 5 börjar vi med. Och det är som sagt väldigt halt. Den ser bra ut. Du puttar rakt i varje fall. Du ser att det är ganska halt. Stopp. Ja, poäng på första. Det är faktiskt ganska ovanligt. Den där var 7,2 meter lång. Så då vet du lite om hastigheten inför 10 meters putten. Ser också bra ut. Du startar bollen ganska rakt på, tycker jag. Stopp! 11, lite för. Då har vi 15 meters. 4 poäng. Då har du då en total på 5 poäng. Det är 15 meters nu då. Poängputtarna kommer i slutet. Liten forward press där och så drar han iväg den här gamla Nikvaldoputtern, Mats. Bra ut. Jobba. Precis in. Nu är du förbi Ville Schaumann i varje fall. 9 poäng. Nu kommer poängputtarna. Här är då upp mot det högra hörnet en bit som du säger. Det faller kraftigt från höger till vänster. 10 meter. Ja, upp mot sargen till där. Nästan upp i hörnet där. Precis. För det är här man kan rassla till med poäng. Stopp. Sen det är så lite hård. Sen är så svårt. Nej! Torspelarna är svårare när de inte säger vad de ska säga. Ja, nu är det åt andra hållet. Lite lösare, 10 meter. Allting kan avgöra. Den här ser jättebra ut, Mats. I då, sväng i, sväng, stopp.
Där ja, nu gick det förbi Arnberg också. Det var ju skönt. Var ju för väl det. Ja, 25 poäng. Då var du färdig. Bra jobbat, Mats. Ja, det var de bästa 80. Ja, men om du sänker en sån här lång, då får du 50 poäng. Så det händer ju väldigt mycket på dem. Och det var ju det de gjorde. Då ska vi se. Du, precis efter en annan gammal Europatorspelare, min namn är Johan Sköld, före Peter Arnberg. Det var ju för väl. Vänta lite, Patrik, ska jag... Men Mats, jag vet ju att du har ju en av Sveriges snyggaste svingar. Hur var din puttning när du spelade ute på touren, skulle du säga? Nej, men den var bra. Den var min styrka. Det var ja, jag började som barngolfare från början. Just det, har du berättat förut. Mm. Ja. Vad tyckte du om det här? Var det svårt att inte säga då? Ja, det skulle vara intressant om man fick träna en timme, ja. Om man kunde komma upp. Ja, det ska vi göra sen. Du ska få revansch efter programmet. Okej, Patrik, nu börjar det. 59 poäng to beat. Ta den lugnt på 5 meter. Nu såg du hur hårt du ska slå. Jag kände det igen. Jag kände det. Han har Ricky Fowler-brallorna på sig, Patrik. Exakt. 5 meter slag. Ja. Det där är väldigt bra fart på första. Ida. Stopp. Det är bra att ens vara inne på det svarta området på första, för det är så halt. Det kändes så. Hur lång var den här då? Nu är det 10 meter. Och den för, aha, det tappar jag bort hur lång den. Kan ha varit 7 meter förra putten. Nu är du nog väl försiktig, va? Så här också. Den orkar inte fram, tyvärr. Eller? Jo då. Det här kan bli spännande mellan Mats och Patrik i varje fall. Men poängputtarna kvar. 15 meter har vi nu. Men kom ihåg den här hårdheten, 9 meter. Det är nästan den du ska ha. Då håller du upp ditåt då. Oj, det var väldigt mycket. Ja, fast är farten rätt så... Kom in då, kom in. Det gör mycket poäng. Jajamensan. Då har du säkrat... Du är förbi ganska många nu. 16 poäng. Nu är en riktig poängputt här. Om du... Ja, men orkar den fram? Du är ju... Nej, du orkar inte fram! Nej. Och, är det lika? Nej, du får 6 fick du då? 16. Vad fick du då? Ja, 25. Eller vad sa du? 25, ja. 25. Men du är före Anders Sjöstrand via Satt Golf, Peters kollega i varje fall. Så att, det kan du säkert retas med på något sätt. Sätta dig på 16 här. Och du är ju inte ens på baksidan av tavlan, Patrik. Det får man ändå. Det får man ändå. Bra kört, grabbar. Otroligt roligt det här, tycker jag. Men som sagt, häng gärna kvar och prova en gång till för sen när vi kommer upp i. Ja, spelar ni med såna här bladputters, eller spelar ni med såna här som man ska ta rakt på? Hur ser era putterhuvuden ut i era bagar? Jag har så många, man ska väl säga. Jag har extremt många puttar. Och det är inte bara för att jag har köpt alla. Familjen har väldigt många. Ja, just det. Jag har väldigt många hemma. Och, så jag brukar faktiskt... Jag har ofta två puttar med mig i bagen. Så nu puttar jag höger. Uh-huh. Och så ibland puttar jag vänster, på vilken humör jag är på. Okej. Okay. Och så ibland vill jag psyka motståndare. Då brukar jag byta putter lite. Men du har alltså 13 klubbor... Eller 12 andra klubbor och 2 puttar. Så är dina 14. Yep. Inte alltid. Nej. Men ibland, ofta. För det är underbart ju. Så har man ju ofta, jag har en putter med AIK. Många klubbar har AIK. Precis hur grepp AIK-märke. För att göra det lite svårare. Nej, för att reta sig folk. Ja, det är klart. I de här trakterna så är det väl säkert många som... Men snyggt jobbat i simulatorkampen. Vi har ju varit inne på Masters lite grann redan i programmet. Och nu är det en månad kvar, give or take. Och det är ju den helgen då vi alla får det här fantastiska spelsuget efter golf. Och jag tänker vi ska fortsätta peppen med den här lilla låten, ni vet, som man hör jämt under... Får vi lite musik? Ja, den kommer snart. Ni vet hur den låter, den här härliga pianoslingan som går i pausbilderna som är... Jag kommer inte, alltså jag, just nu har jag inte den i huvudet. Så det Mats Hallberg säger, nej, det måste ni få eller snart. Ja. Jag vet vilken du menar. Ja, du vet vilken du menar. Vi ska snart få lyssna på den. Han som har skrivit den i varje fall, han heter Dave Loggins, en väldigt okänd artist. Men han är brylling till en som heter Kenny Loggins, som han tydligen ska känna till. Vet du vem det är? När du nämnde det så kände jag att nej, Kenny. Så jag gick in och googlade och då, som
Footloose var ju hans största låt liksom. Men då tänkte jag Footloose, ja men det gjorde ju Herreys en cover på deras första skiva. Så ung är jag. Så kom deras första skiva, de sjöng den på svenska och annat än Footloose tror jag. Ja. Men det är väl någon till han har gjort, någon från Top Gun, någon låt som heter någonting som jag glömt bort. Ja. Så Stardust eller nej, Danger Zone va? Danger Zone. Right into the Danger Zone. Ja, just den minns man ju. Det, exakt. Mm. Och det där var så tufft det blev på ett, alltså det slog, alla mätare slog i taket, så tufft det var den låten. Den och så var det väl de här låtarna från Rocky som var så bra också. Ja, de var också tuffa. Ja, tuffa. Undrar vilken som var tuffaste låten av dem på den tiden. Men hur som helst, han skrev den av att han var på Augusta och var inspirerad av ett specifikt hål. Kan ni gissa vilket? Lite otippat kan jag säga. Otippat? Ja, jag säger otippat för hjälper jag lite. Det är ändå på sista nio. Ja, det är det. 14. Rätt! Oj, vad bra. Bra! Bra, Mats. Han ska kommentera Masas. Jag tar någonting annat. Vi ska titta på en liten flyover på 14 hålet och då får ni höra musiken. För den har jag lagt på där, så det ska vara i rätt format i varje fall. Och det här hör inte ni, men nej, vi har ingen medhörning idag. Men det här är pianomusiken här då. Och han stod i skuggan av de här tallarna och bara fick feeling. Nu, där kommer det. Vi tar den en gång till nu. Nu. Ah, Liderborden där då. Ja. Mats Hallbergs mjuka stämma. Lena stämma. Och så nickar man till i soffan. Ja, den är ju ganska sövande. Jag tänker på hur de ljudlägger golf ibland, så är det ju väldigt mycket konstig musik till Liderborden. Jag ska ta en grej. Det blir hårdare mycket du vill säga, eller hur? Ja, men det blir bra. Vi har sett den. Tack. Det är många som har hört mig genom åren och så där. Jag är ju väldigt lugn och jag liksom, det går ju så där lite långsamt så här. Så kom det fram en dam till mig en gång, jag stod vid en klubb. Ursäkta, är det du som kommenterar USA på kvällarna så där? Ja, så här. Ja, min man och jag, vi älskar att lyssna till dig. Jaha, så här. Ja, vad trevligt så här. Ja, vi har så stressigt på jobbet och vi är projektledare bägge två och det är fullt ös hela veckorna. Men det finns ingen skönare att komma hem på en fredagkväll, göra i ordning lite fin mat, öppna en flaska vin, äta, ta med vinet in och sätta sig och lyssna på dig. Ja, vad trevligt så här. Ja, det är så skönt med de här osten, kexen, vinet och få sitta och somna till din röst. Lite bra. Men har du någonting lite så? Det är ju väldigt långa tärningar för dem som inte. Jag tar alltid upp till exempel ett teaparterkompisar som var engagerade i Stensons fight om oskuldet, som hoppade in på 16 det sista dagen, tyckte det var långt. Alltså, kolla. Så det är ju speciellt. Men min fru är likadan. Hon älskar ju att somna till golf när jag sitter och kollar. Så att det är någonting med golf. Det behöver inte vara på C-more. Ja, alltså. Jag skulle vilja säga det är, alltså, när jag satt och tittade på Vasaloppet. Jag satt och tittade lite på 5 mil. Det finns en tjusning i den här fördröjningen. Att du liksom följer helt... Att du liksom, alltså spänningen finns där hela tiden trots att det inte händer så mycket. Exakt, jag håller med. Exakt. Nej, för det kan man, om man är liksom cynisk så kan man tycka med Vasalopp. Du kan kolla i Mora parken för det, men det är något med uppbyggnaden som är så fin. Men kan du inte skidor och inte förstår hur jobbigt det är där efter 5, 6, 7, 8 om man liksom om inte kan det, ja, då är det ju helt ointressant och det är samma gäng som ser precis likadant ut hela tiden. Ja. Men det finns en spänning där. Ja, och det är hela dramaturgin. Och det är som med Augusta där när de ska sända jättemycket. Man vill ju se varenda bild. Man vill se hela, det är som att hoppa in i slutet på en film. Det kan man ju inte göra. Man vill ju se hela uppbyggnaden. Och han var ju med uppe. När det hoppas lite för mycket golf, då kan jag tappa lite. När de delar för mycket hål för mycket. Då tappar man lite så här. För många spelare. Ja, hellre för att två bollar tycker jag, Max. Och man får följa just de ofta ledamålen. Men det är ju synd. Man vill se just alla svenskar. Det är inte allt man får det. Det är ju därför jag älskar feature groups, alltså när de har det. Man ser varenda del av när en världsliten spelare en runda golf. Det tycker jag är fantastiskt. Man fattar det. Och de säger, Augusta, du, som min kära svärfar sa det nu, att den är mycket, mycket kupéad än vad den ser ut på bild. Man fattar inte hur kupéad den är. Jag hoppas vi får se det lite mera nu. Alltså egentligen, alltså 12:an sluttar ju väldigt mycket mot.
Alltså det ser man ju inte. Det ser ut att vara platt där. Alltså, men när man ser bilder och alltså, flera andra grejer när man får se någon gång när de filmar liksom från sidan, så ser man mycket mer och förstår svårigheten. Just det. Mm. Alltså det gör man inte. Det är det som är synd med att kameran hela tiden kommer rakt uppifrån. Men jag tror också även om du har den, så kameran plattar ju alltid ut, så kommer det alltid bli jämfört med att stå där. Men jag tänkte här med Dave Loggins som skrev på 14 hålet just. Det ligger ju mellan 13 och 15 inklämt, klassiska par femmorna. Så det är nog en speciell elektricitet i luften, och Eamon Corner är bara nedanför bakom 14 grin ner mot där. Det är lite andhämtning där. Ja, mellan de första 10 till 12:an till alla 13 och sen så Eamon eller jag då sista då. Det är någon slags blindtarm i back nine. Du behöver inte den egentligen. Nej. Men när du väl står där så har du ju allting. Det är ett klassiskt svårt hål, 18. Mm. Jo, absolut. Ja. Säger alla. Jo, ja, men det är jättesvårt. Det är, alltså, det är jättemycket uppför. Mm. Det är en rejäl backe uppför. Alltså. Det är ju inte Stensons favorit. Han har gjort en snögubbe där till och med. Så att han det har... så, ja. Du, jag tänkte om vi ska prata Dave Loggins här lite som skrev det här. Han var där. Hos dig är underbar. Håll mitt hjärta hårt. Du får göra som du vill. Mycket annat. Om man tar några av dina titlar. Har du någon gång fått skriva feeling av en ren naturupplevelse, Patrik? Av golfbana? Ja, det, jag kan lugnt säga en av mina favoriter, Kronholmen på Visby. Det är många favorit. Men när man kommer dit så är det som att inte vara i Sverige. Och det känns verkligen helt annorlunda. Det luktar annorlunda. Jag tycker det är... Så den är det någonstans man kan få aha-upplevelse på golf, så är det på den jag har fått ut på. Just det. Har du, mitt Stockholm är ingen naturupplevelse, men det är i varje fall en plats. Men har du någon i katalogen, någon låt som är skriven av naturen? Det är inte så du jobbar. Nej, men jag sjöng, om ni vet vem Merit Hemmingsson är. Det är Merit Hemmingsson. Hon är Sveriges i särklass bästa orgelspel, alltså riktigt så här, hon spelar hon skrev allas låtar, Beppe Wolgers barnprogram skrev hon, klassisk. Hon gjorde en skiva för många år som bjöd in massa sångare. Då fick jag sjunga en som heter En plats i skogen, heter den låten. Så där är det jag som sjunger, hon spelar orgel. Det är en fantastisk låt. Så det var kul att sjunga en låt om skogen. Jag har inte så många låtar om skogen. Visby GK, ni får slanta lite då, så kanske kan bli något härligt. Men vi ska peppa lite inför säsongen som vi brukar göra nu så här på vårvintern i Tea Party, och prata om en bana som vi är lite sugna på att spela under året. Och då har jag jämt och ständigt haft den här flygbilden uppe, för att det var någon som sa det där är Cabot Cliffs eller något sånt där. Men nej, det här är ju i Skåne såklart. Det här är ju, det är Mölle GK. Ja, flygbild. Ja, vad fint. Ja, precis. De söker greenkeep om du vill. De klipper ingenting. Men har ni någon sån som ni är lite sugna på? Mats, vad ligger du på 20-30 runder på ett år? Eller? Ja, kanske. Någonting sånt. Det gör jag väl. I så fall skulle det vara kul att spela Kristianstad när den blir klar. Den har ju varit en av mina favoriter genom alla år. Topp 5 hos mig också. Ja, lite sådär, alltså, lite blandning, tallskog, lite öppet, lite varierande hål och sådär. Så att det skulle vara intressant och kul att se vad Fulk och Company har gjort där nere. Alltså, så att det känner jag att det skulle vara roligt att få spela och se deras utveckling av banan och hela området där. Ja. Otroligt älskar Kristianstad. Ja, roligt. Hur länge är den? Vet du någon tidplan för det? Nej, det vet jag inte. De börjar väl i höstas, va? Eller de var i sen sommaren eller någonting. Ja, just det. Jag vet inte hur långt de har klarat. Men när det är klar så ska jag ta mig dit och spela. Patrik, jag har spelat extremt mycket golf. Men jag har lovat mig själv i år att åka till Vasatorp faktiskt. Helsingborg. Mest för att mina kompisar på Puma och de är engelska spelare där allihopa liksom. Och de har tjatat mig, jag har aldrig varit där, och Madde har varit där flera gånger Teletor och så här, som går med där. Och alla säger att det är en så fin bana och bra träningsmöjligheter och allting. Så och tänker du då på den som hade Helsingborg Open Tournament Course, eller vill du spela allihop? Ja, egentligen det var där omkring där liksom, för jag har inte varit där. Det ska vi göra. Kul var det. Otroligt roligt. Så resan går till Skåne i år helt enkelt. Absolut, det gör det ofta, men det gör det. Där åker vi. Ja, det är bara att köra över. Ni kan ju köra hit och sen så på han Holmqvist favorit 9-hålen på Viken kan ni ju köra också, för det är ju väldigt trevligt. Vad heter, alltså, jag gjorde för många år sedan gjorde jag en julgala nere i Malmö då, och då spelade jag Tommy Ekman som från Freestyle Style. Vi spelade golf under hela december. Vi var så lyckliga, vi var så små barn, vi skyndade oss ut, det var ju 3 plus grader liksom. Ja, men ändå, man får nypa sig lite i armen när man tänker på det. Fantastiskt, det kan man. Alltså.
då brände bara Malmö GK de här. Just det. Ja, så ligger nära stan. Ligger vi i sexan. Ja, min gamla hemmaklubb faktiskt. För, ja. Ja, det är, ja. Nej, det är vissa. Jag kommer därifrån och Peter Hansens fru kommer därifrån. Det är väl de två mest klassiska. Jag måste tänka efter så jag inte glömmer någon, för att de, jag känner ju folk där fortfarande. Har vi någon stor spelare därifrån? Jag kan inte komma på någon just nu. Sanna var ju väldigt duktig. Hon drev ju Peter. Det var ju så, det stannade ju kvar hos honom. När jag på Los Naranjos i Spanien så blev han utdriven av henne. Så då kände han att det... Fast det blir ju också i familjen nu. Ja, det... Jo, precis. Men av en Europa-tourvinnare. Ja. Så att... Jo, det är det. Vad härligt. Är det du som kör Wolfsbar Championship i helgen? Jag och Tommy drar igång på torsdag. Superkul. Ser vi fram emot. Stensson tillbaka då. Stensson ska vara på banan. Vad hoppas vi på? Topp 10 eller säger? Fem. Topp 5 tycker jag. Top 5. Det ska vi nog kunna klämma fram. Och då hoppas vi på att det inte blir några sjuka barn och sådär, så du kan... Nej, jag är i Vemdalen så jag kommer kolla på iPaden. Nej, ja, lite på kvällen sen. Ja. Vi får texta dig om Stensson leder. Super, tack för att ni kom hit. Mycket, mycket trevligt. Och tack Martin för att du var med oss via länk. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Gå in på facebook.com/teaparty.se och snacka med om programmet. Och anmäla nu skåningar till Tea Party Shoot. Att ska jag som skåning sitta och skämmas över er? Blixtstegen i Värmland är snart full, Upplandstegen är snart full, Stockholm har en steg, det ser ju superbra ut. Men tack för att ni tittar, ha det så bra, hej då!